I veckans blåljus Östergötland. Hektiskt för räddningstjänsten när halkan slog till i länet. Många övervakningskameror håller för dålig kvalitet. Och så har vi träffat polisens utbildare och fått känna på hur pepparspray känns. Hej och välkomna till Blåljus Östergötland. I det här programmet så ska vi idag visa den första delen av två där vi har träffat polisens utbildare. Och i den här delen så har jag fått en liten kurs i vapenhantering. Och i nästa del som vi sänder i ett senare program så får jag också möjlighet att praktisera mina kunskaper. Mer om det här senare, för först ska vi berätta om polisens tillslag som genomfördes i Norrköping under onsdagen. Polisens insats var planerad efter en längre tids spaningsarbete. Misstankar riktas nu mot 7 personer, både män och kvinnor, och brotten det handlar om är människosmuggling och grovt bokföringsbrott. Katarina Folestad vid Internationella åklagarkammaren i Stockholm säger att människosmugglingen pågått sedan 2012 och att det kan bli aktuellt med fler gripanden. Insatsen är pågående och av den anledningen vill man inte gå ut med så mycket detaljer i nuläget. Väderomslaget den senaste veckan har gjort det halt på många platser i länet med trafikolyckor som följd. E4 har fått stängas av ett par gånger och trafiken ledas om för att fordon blockerat vägbanan eller för att bärgning av fordon som hamnat i diket har krävt utrymme under tiden som arbetet pågått. Det här är bilder från ett område norr om Stavsjö där 2 lastbilar hamnat i diket under onsdagsmorgonen, bara några 100 meter ifrån varandra. Under tiden bärgningsarbetet pågick fick körfälten i norrgående riktning stängas av helt och ett körfält stängdes också av i södergående riktning. Även under måndagen blockerade bärgningen av en lastbil trafiken på E4 i närheten av Stavsjö. Bärgningsarbetet pågick under ett par timmar under måndags eftermiddagen. Det har också varit en trafikolycka i Lambohov, här är bilder från tisdagens räddningsinsats. Och under onsdagsmorgonen voltade en bil och hamnade mot en husvägg. Olyckan inträffade på väg 115 i närheten av Norrby. Det här är ett axplock av alla olyckor som inträffat i länet. Än så länge har ingen människa skadats allvarligt vid olyckorna. Ja, trafikolyckorna var så många under ett par dagar att räddningstjänsten gick ut och uppmanade allmänheten till försiktighet i trafiken. Och så här lät det när jag besökte räddningstjänsten i Norrköping under tisdagen. Räddningstjänsten varnar ju nu och uppmanar till försiktighet i trafiken. Är det hektiskt för räddningstjänsten just nu? Ja, vi har väl haft lite mer än vanligt nu i senaste dygnet i alla fall. Men inte jättemycket mer än vanligt. Hur prioriterar man ifall det kommer många larm? Ja, vi har ju då våran räddningscentral som sitter de med den bakre ledningen kan man säga och styr våra enheter runt om i förbundet då och planerar då för flera olyckor samtidigt så att vi ska ha resurser där vi behöver helt enkelt. Men om det skulle vara så att man står på en olycksplats och inte är helt färdig där och så kommer ett nytt larm, vad gör man då? Ja, som sagt, vi har ju en duktig bakre ledning då som planerar inför sådana här händelser, så jag skulle säga att vi är ganska förberedda på fler larm även om vi är ute på en olycka. Om man vet att det kommer att komma mycket snö eller svår halka, tar man in extra personal så att man är förberedd? Vi planerar ju alltid för alltså göra en omvärldsbevakning kan man säga, eller områdesbevakning, och ser hur väder och så utvecklar sig. Och är det så att vi misstänker att vi kommer få mycket att göra och så kan vi ta in extra personal och så. Men de här dagarna har vi inte behövt det i alla fall. Vintern kom ju väldigt plötsligt här i år. Det är många som inte har hunnit byta vinterdäck. Hur var det med er på räddningstjänsten här? Var ni förberedda? Ja, vi har bytt vinterdäck i tid och så enligt planering. Så det var inga konstigheter.
Vid 21-tiden på måndagskvällen inträffade ett bråk på Luntgatan i Norrköping. Bråket mellan en 27-årig man och en 31-åring började inomhus i en lägenhet men fortsatte sedan utanför på gatan. När polisen kom till platsen riktades ett vapen mot en polisman, vilket fick polisen att dra sitt tjänstevapen. 31-åringen släppte då sitt vapen och kunde gripas. Båda männen anhölls och 31-åringen är förutom grov misshandel även misstänkt för grovt olaga hot. Till en början var mannen misstänkt för försök till mord eftersom den andra mannen bedömdes vara allvarligt skadad. Han fördes med ambulans till sjukhuset, men skadeläget var stabilt och han kunde lämna sjukhuset. Vid 1:30 under natten mot söndag gick larmet på Ebersteinska gymnasiet i Norrköping. När polisen kom till platsen kunde man konstatera att skolan fått inbrott och ett antal datorer hade stulits. Tjuvarna hade krossat en ruta för att ta sig in i lokalerna och en teknisk undersökning gjordes av polisen under måndagsmorgonen. Har du uppgifter om den här datorstölden? Kontakta polisen på 114 14. Ett viktigt hjälpmedel för polisen när det gäller att få fram bevis är övervakningskameror. Vi har träffat en av dem i länet som jobbar med att ta fram filmer och stillbilder från kameror. Vi hälsar på honom på jobbet och han berättar vad det är han jobbar med. Det är ju mest stölder och även misshandel. Och en del ärenden ligger ju som jag jobbar med hela tiden, men det kommer ofta något som är mer prioriterat in i bilden och då får det gå åt sidan. Sitter det någon frihetsberövad så går det alltid i första hand så att man jobbar med det, så att man inte behöver sitta här längre än vad som är absolut nödvändigt. Här har ju, det är stillbilder jag tagit ut, ser jag. Men det är ju en person som jag har identifierat här, som är inne och stjäl i en butik. Och honom känner jag igen direkt. Mitt jobb är ju som sagt inte bara att se vad som händer utan också vem det är som gör. Så att en stor del av min uppgift är ju att identifiera personerna. Det vill säga jag måste ha kännedom om folk som begår brott här. Och det har jag. Den här personen kan jag ta direkt på en bild. Vem det är, vad han heter och vart de bor. Och det här kan jag skriva helt säkert att den här identifierar jag. Och skriver in det i ärendet och sen går det vidare. Men det här är också en ganska bra film. Ja, det här är bra bilder faktiskt. Det är inte alltid det ser ut så. Det kan ju se ut så här. Och då är ju saken betydligt svårare. Den här är nästan omöjligt att se. Ja, jag kan ju ana vem det är. Men jag kan ju inte säkert säga det. Vad är det som gör att den här filmen är mycket sämre än den andra? Dels är det nog förmodligen ett äldre system, men det är också ganska långt ifrån kameran. Jag har fått förstora en del av filmen för att komma närmare och då tappar man upplösning, pixlarna blir för stora och man tappar skärpan helt och hållet. De misslyckades? Ja, de kom inte in. Hur lång tid tar det för dig att plocka fram de här filmerna och identifiera ett brott? Där kan det skilja oerhört mycket beroende på om man kan säkra materialet enkelt eller hur mycket bearbetning det kräver. Men samma dag hoppas jag. Men det kan ta betydligt längre tid. Du nämnde misshandelsfall. Vad kan det vara för typ av övervakningsfilmer då som filmar sånt? Det kan vara från en restaurang eller en spårvagn eller något liknande. Det kan också vara att personer har filmat med sina mobiler när det händer någonting. Och då är det ofta så att man har börjat filma en bit in i händelsen så att man får en del av hela händelseförloppet på film. En film kan ju binda en person till ett brott, men den kan också fria någon. Ja, helt riktigt. Det är jätteviktigt att vi får in en film. Även om den inte visar någonting så kan ju det var jätteviktigt. Men det kan också visa att en person är helt oskyldig, vilket har hänt med jämna mellanrum. Har du något exempel på det?
Ja, jag hade en film som jag säkrade väldigt kvickt om en dramatisk händelse på en spårvagn med knivar inblandade. Och där vi låste in två personer som var gripna för det här. Det visade sig strax efter att den ena den personen var helt oskyldig och han hade gripit in som en medborgare och avväpnat den här knivmannen. Men det var han som höll i kniven när vi kom till platsen. Så för polisen såg det ut som att han var gärningsman men han var egentligen hjälten då? Helt riktigt. Han hade gjort ett jättefint ingripande. Vi har kommit fram till halvtid i programmet. I nästa del ska ni få se hur det känns att stoppa ner huvudet i en hink med pepparspray. Sitt kvar, vi är strax tillbaka. Välkomna tillbaka till den andra delen av Blåljus. Jag ska nu ta med er till polisens skyttehall i Linköping. Där träffade jag en polisutbildare och fick möjlighet att ställa en massa nyfikna frågor. Och jag fick även testa polisens vapen. Vi ska gå igenom den utrustning som vi har på kopplet på vårt bälte. Så börjar vi med pistolen. Okay. Så provar vi att skjuta några skott. Då sätter jag i ett magasin här. Så tar du fram vapnet där. Och laddar det. Hur gör det då? Drar du den där bakåt. Då blev det lite knasigt där. Så, nu är den laddad. Okay. Och nu går du upp och siktar emot tavla 8 där. Och sen trycker du av i lugn och ro. Och så sätter du tillbaka i hölstret. Bra! Tack! Ska vi titta? Ja. Kolla! Mitt i prick! Den här är ju liksom... Ja. Och där. Här var någon gammal. Det var den gamla, ja. De... Bra. Han dog. Inte så svårt. Så ska vi titta på nästa vapen som vi har då på bältet. Och det är pepparsprayen som du har sitter där. Mm. Och det är ju då en burk med en blandning med peppar och vatten och lite sådana saker i. Som man då använder och sprayar mot en person i ansiktet för att göra att man blir förblindad, svårt att se och så vidare. Så det blir lättare för oss att ingripa mot den efteråt. Och hur gör jag då? Ja, du sätter bara in fingret på avtryckaren där. Ska jag spraya? Du kan prova att spraya mot tavlan. Jag fortsätter med döda 8 här då. Ja, gör det. En liten dusch. Ja. Ja. Ganska odramatiskt, men den som blir träffad nu av den skarpa sprayen som jag använder. Det där är ju en övningsspray som inte har någon peppar i sig. Mm. Men den skarpa sprayen, då kommer det att kommer få en bra effekt. Men nu träffar du uppåt ansiktet på den här gubben. Vad skulle du säga är fördelen då med pepparsprayen? Fördelen att den är ju alltså ofarlig i jämförelse med pistolen. Mm. Så kan jag verka med den där och få en effekt istället för att skjuta en person med pistolen så är det mycket bättre. Ska vi ta nästa då? Mm. Batongen. Som du hade någonstans. Ja, den har vi här. Ja. Det är ju en sån här teleskopbatong. Och för att använda den där så får du slå till lite grann så den går ut till läge där. Och där har du den ute. Och om jag nu vill slå dig då? Ja. Hur ska jag göra? Ja, det är egentligen bara att slå. Var ska jag sikta liksom? Vart är det mest effektivt? Du ska undvika att slå mot huvudet. Slå inte mot huvudet medvetet. Utan försök träffa armar, ben med mera. De här delarna. Varför gör man det då? Nej, det är för att inte skada, att inte svårt skada. Utan istället om vi slår på överarmar, det gör tillräckligt ont om man får en bra träff. Ja. Eller om man träffar armbågsleden, ja, den är ju hård, det är ju stålrör som vi slår med. Så får man lite mera träff. Ja. Så vrid med höften. Så.
Ja, ungefär. Är det svårt för en polis att veta vart gränsen går? Det kan vara svårt. För varje ny situation är ny. Och det gäller att göra bedömningar hela tiden. Vilket verktyg ska jag använda just i den här situationen? Och det kan vara svårt. Och i vissa fall så är det väldigt tydligt. Hur mycket övar man då? Man övar. Vi är ju nu inne i en omorganisation och där jag hör till utbildningssidan. Så i en framtid så kommer vi att öva mera. Men varje år så är det åtminstone ett par, tre tillfällen som poliserna övas i taktik och självskydd och skytte, sjukvård med mera. Nu fick det något. Ja. Då är det handfängslen då? Ja, då är det handfängslen. Och då har vi ju kommit dit att vi har lyckats få skaplig kontroll på den här personen som kanske fortfarande är stökig. Det kan vara en anledning till att vi sätter på handfängslen på en person. Vad kan en annan anledning vara? En annan kan vara vid transporter och så vidare. Där personen har uppträtt stökigt eller det finns tendenser till att det kan bli stök med personen. Då kan vi av säkerhetsskäl belägga dem med fängsel. Hur liksom hårt är det att fängsla någon, om man säger? Det är ganska hårt reglerat, för det är ju en ganska kraftig integritetskränkning. För sitter du fast i de här, då sitter du fast och du är begränsad i din rörlighet och så vidare. Så att det är ganska hårt, men regelverket tillåter även mycket för oss, för våran och deras säkerhet också. Det är bara att sätta på de här, eller? Ja, så om du låter dem vara stängd bara först. Så. Sen tar du och sen trycker du till. Och hur hårt ska den sitta liksom? Ja, det ska sitta så att jag kan vara lite rörlig, men jag ska inte kunna ta mig ur dem. Lite till, va? Ja, så. Där någonstans. Men sätter jag dem framför dig? Man sätter dem inte på ryggen? Vi brukar sätta dem på ryggen, men man kan sätta dem fram till också. Så. Det är det normala. För det här är jag ändå så att jag kan ge mig på det lite grann. Så därför brukar man sätta. Men... Mm. Hur känns det? Det känns bra. Men det är svårt att göra någonting. Så. Där kommer en nyckel. Vi får se om vi kan låsa upp med den. Vi tur. Mm. Då ska du få prova på att lukta lite grann på OC-sprayen då. Och varför gör vi så här nu? Varför får jag inte prova den? Nej, alltså vi får inte hålla på att spraya folk eller kontaminera folk utan om det inte är i utbildningssituation eller skarpt. Och så. Det här är ingen utbildningssituation utan det här är bara för nu i det här reportaget att du ska få känna på och lite grann hur det kan kännas för oss i en situation, i en miljö när vi har sprayat i en lägenhet kanske och vi måste jobba i det där. Att det blir lite besvärligt, det kommer reta lite grann i halsen. Sticka och rinner lite i näsan och sådär. Alltså jag är nervös nu. Ja, men jag tror inte du behöver vara det. Okay. Sen går vi ut i friska luften och luftar av oss lite. Ja. Så jag kommer att spraya ner i hinken. Och sen så doppar du ner näsan och så nosar du lite grann. Och så kan du bara backa undan. Är du beredd? Ja. Var det bra? Jag mår lite illa. Den luktar lite illa. Ja. Det sticker i halsen. Mm. Nu känns det lite bättre. Men får du det där i ögonen, då sitter du kvar. Det tar ju en stund. Det tar lite olika hur folk reagerar och hur lång saneringstid det är. Det är lite olika. Men den är ganska stark, ja. Den är stark, ja. Mm. Känns det som att man äter en riktigt hetkryddad chili. Spicy chicken. Ja. Att lukta på pepparspray är inget jag rekommenderar, så gör inte det här hemma.
I nästa del i den här serien ska jag testa ett övningsscenario där jag ska agera som polis. Och hur det här går kommer vi att visa i ett senare avsnitt av Blåljus. Det här var allt vi hade bjudit på för den här veckan. Se oss gärna igen nästa torsdag. Ha det gott tills dess.